ordet timme så här strax efter 16, Hanna. Ja, det har vi. Lena Andersson är här och vi ska prata med utredningsledare Christer Petersson. Ja, vi har med oss på telefon. Faktiskt med dig på telefon. Hallå Christer. Hallå, hallå. Hallå Christer. Hallå, hallå. Hör ni mig? Ja, vi hör dig. Och du hör oss. Mm. Och Lena är här också, Christer. Lena, har du pratat med Christer förut? Nej, aldrig. Nej, då får du chans nu. Du, Christer Persson, du har ju alltså sagt att du kommer kunna presentera vad som har hänt kring mordet och vem som är ansvarig för det och dessutom eventuellt väcka åtal innan sommaren. Stämmer den uppgiften? Jag har ju sagt i alla mina intervjuer som jag har gjort sedan jag tillträdde som parlamentarier att vi jobbar optimistiskt och vår målsättning är att antingen kunna väcka åtal eller beskriva åtminstone vad som har hänt i mordtillfället. Och den uppfattningen har jag kvar. Det som har kommit till nytt är att vi har satt en tidsgräns för det här, det vill säga första halvåret 2020 som jag bedömer att vi ska kunna lämna det här beslutet. Mm. Och för du har ju varit med, jag vet, du har ju varit när du tillträdde för den här utredningen så var du med i Morgonpasset och vi var väl alla lite tveksamma till om du visste vad du gav dig in på. Förlåt att jag säger så, men det var så här, det är ett mord som är 34 år gammalt som ingen har liksom lyckats lösa. Vad är det som har tillkommit nu, Christer? Ja, vad som har tillkommit är ju en tämligen ny, eller i alla fall då vid den tidpunkten, en ny sammansatt Palmegrupp. Det är ju fyra poliser och jag, vid den tiden var det fem poliser och jag som arbetade med det. Och vi kom in med färska ögon eller nya ögon och tittade på de här uppgifterna som har samlats ihop under alla år. Vi har tagit våra egna slutsatser och dessutom gjort en hel del tekniska undersökningar och hållit nya förhör. Så att det är en sammanvägd bedömning av det material vi har som leder till det är positivt. Har ni någon haft någon nytta av att det liksom tillkommit ny teknik? Har det blivit lättare att ta reda på vissa saker med tanke på de liksom tekniska framsteg? Att det sker tekniska framsteg är glädjande på många olika sätt. Men jag tänker inte säga mer än att vi har genomfört olika tekniska åtgärder, vilka de är och vilka resultat de har givit vill jag inte kommentera. Okej. Men vi vill ju veta vem som gjorde det, Christer. Då får ni ge till tål om det blir så att det blir ett åtal så, eller ett beslut på annat sätt så får ni ge till tål tills åtalsbeslutet kommer i så fall. Ja, men för ni har ändå tillkännagett tidigare än det finns något åtal. Så här, varför går ni ut med det här nu? Ja, själva anledningen till det här var ju bara att jag brukar, när årsdagen närmar sig så blir jag uppringd av olika tv-program som sysslar med kriminaljournalistik och då brukar jag en fråga vad var det som hände i Palmeutredningen och jag gjorde mina vanliga uttalanden och sen lade jag till att jag satt en tidsgräns för det också till första halvåret 2020 så att något speciellt utspel för mig har inte varit utan jag har ju svarat på frågor om hur det ligger till i utredningen. Det är tjatet från Veckans brott som ligger bakom, tolkar jag det som. Men Lena, du har ju följt det här mordet, du har läst mycket om det, du är insatt. Har du någon fråga till Christer som jag inte har? Jag har naturligtvis har massor med frågor, men en sak är ju, kunde du inte bara sagt nej till Veckans brott eller pratat om det reportage som de höll på att göra om Lars Borgnäs bok istället? För att det här blir ju bara en kurra gömma lek nu där du sitter på någon hemlighet som vi andra får vänta på. Du suktar oss och så ska vi springa och undra vad du menar. Efter 34 år behöver man ju inte sukta liksom. Det är din tolkning av det hela. Jag svarar på frågor jag fick och om det leder till att du suktar så kan jag inte göra någonting åt det. Jo, du kan säga nej. Jag har inget mer att säga. För det här blir ju väldigt underligt för oss alla att vi ska hålla på med det här nu utan att veta någonting och du säger inga kommentarer och sådär. Jag vill att jag ska kommentera det på något sätt. Så den här spekulationen så inte jag för utan det är ju andra som står för spekulationen. Jo, men det blir ju spekulationer när man säger att det kommer snart någonting och vi är alla väldigt intresserade och så kan du inte berätta vad. Nej, och jag har ju sagt att det första halvåret 2020 ska det komma någonting och det är väl en bra upplysning som jag har lämnat i så fall. Alltså jag suktar. Men det är intressant också det här med mordplatsen som ni har tittat närmare på, för det är ju bra. Kan du säga någonting om vad ni har hittat på mordplatsen? Till exempel att vittnena inte stämmer överens och sådär. Jag tänker inte gå in på vad jag har ju sagt det redan inledningsvis att min utgångspunkt har varit att istället för att arbeta sig in mot brottsplatsen genom att lägga upp massa spännande teorier så har vi ju vänt på det och sagt att vi genomanalyserar brottsplatsen och går igenom allting igen och
den redovisningen kommer att ske i samband med beslutet i åtalsfrågan under 2020 första halvåret. Ja, det blir spännande. För det händer mycket på mordplatsen som vi inte har egentligen fått veta riktigt hur det går till. Det går inte riktigt till så som vi har fått, som det har framställts tidigare. Ja, det får ju stå för dig, och jag kan bara säga att vi har arbetat med det här i 3 år och vi kommer att presentera vår syn på det hela i samband med beslutet. Men Christer, kan du säga någonting om liksom, vad man har missat tidigare som ni har kommit fram till? Vi kommer jag naturligtvis kunna säga i samband med att vi tillkännager beslutet, men just nu har jag ingen lust att gå in och tala om det, för det finns ingen anledning att göra det just nu, tycker jag. Nej, okej, förutom att jag suktar då. Vi suktar och vi får hålla oss till tål, så vi kommer väl ha våra teorier. Stort tack Christer Petersson för att du var med och pratade om det här hos oss. Tack själv. Tack snälla. Hej då. Nu för här i P3 sitter Hanna Hellqvist och Jörgen Lötgård och hänger med Lena Andersson. Fan, vad det brände till alltså, ja, alldeles nyss. Jäklar. Du har förmågan att skapa radio, Lena Andersson. Ja. Det vet du. Nej. Nej, vet du. Men det har du. Nej, vad tycker du om det här? Alltså, för nu blir jag så jävla nyfiken och jag känner så här, fan, jag vill veta. Alltså, i 34 år så har alla velat veta vad fan som hände. Och så får vi fortfarande inte veta. Ja, men... det är som när de hela tiden håller på att göra löpsedlar på nya framsteg inom diabetesforskningen. Men jag får aldrig någon ny pump. Jag får aldrig någon transplantation. Det är bara hintar och hintar och hintar. Ja, det här är också helt... Jag är kritisk, som jag sa nu. Jag tänkte, det ska man väl säga till honom också, inte bara här efteråt. Utan som så många så tycker jag att det är ett väldigt underligt utspel. Även om han skulle ha ett dunderbevis som då folk utgår från att han har, eftersom han anses vara en skicklig jurist och alla har stor respekt, så måste han ha jättebevis här nu, för annars kan han inte göra så här. Ja, men jag tycker inte han ska göra så här ändå. Sen kan det finnas... Om det finns någon utredningstekniskt, inte vet jag vad det kan finnas. Men han är en statstjänsteman som inte ska sitta där och säga jag har en hemlighet som ni kanske snart får veta. Mm. Jag tycker det är fel. Jag tycker det är oansvarigt. Jag förstår inte överhuvudtaget hur det här kan godtas. Mm. Men att han menar på då att han har bara svarat på frågor. Det behöver han ju inte göra. Det är bara att säga... Jag återkommer. Just det, att det inte finns något nytt i så fall. Och här finns det ju något nytt, det får vi ju reda på. Men att du har stor kunskap om Palmemordet och teorierna. Vad är det som har fått dig intresserad av Palmemordet från början? Det är många som har mycket mer kunskap, för jag som ägnar sig mycket mer åt det. Men jag har hyggligt inläst, tycker jag. Och det som har intresserat mig... Jag har varit intresserad från början över att något sånt här kan ske. Mm. Över hur mordutredningen har hanterats. Över att vi kanske... Ja, att det på något sätt slarvats också i hur det har gestaltats. Både på film och att det nästan har undanhållit saker. Till exempel hur själva mordhandlingen går till. Att det dyker upp någon person bakom paret Palme som inte syns, och sen försvinner han iväg. Om man läser vittnesmålen noga, vilket jag har gjort och gått just till mordplatsen, så ser man att det har gått till på ett annat sätt. Utan det är flera vittnen som talar om att det finns ett möte mellan de här två, eller paret Palme och mördaren då. Jag går förbi där nästan varje dag och blir så, vad fan hände? Och man blir... Så att betryckt av den där platsen. Jag blir lite upprörd. Det är bara för att jag så gärna vill veta. Det räcker ju inte att få ett namn. Man måste också veta mer. Man måste veta varför. Man måste veta hur det gick till och hur det planerades. Och efter så här lång tid har ju väldigt många dött. Alltså av de som är misstänkta och så. Vad tror du att det hänger ihop med Palmegruppen går ut med det här nu? Att det liksom... Att det finns någon koppling till att man slipper åtala någon, eller alltså finns det någon sån att man har låtit det gå lång tid, eller ska man tro på att man har gjort nya undersökningar som har lett fram till nya bevis? Alltså, det pågår nog undersökningar hela tiden, och det har det väl gjort egentligen, men jag tycker det hör lite dunkel varför de går ut, och han har gått ut sedan han tillträdde, Christer Petersson, har sagt att han kommer att presentera någonting till svenska folket så småningom, och nu har han satt en tidsgräns. Men jag tycker det är många som har dött i och för sig, men det är också påfallande många som är i livet, därför att det var många som var ganska unga runt Palmemordet. Alltså vittnarna var påfallande unga,
för att det var en fredagkväll och det var nöjesliv och det var mycket folk ute. Så att de var, många av dem är faktiskt bara medelålders. Men vittnesmål är ju svårt generellt, alltså i alla typer av polisutredningar. Ja. Det blir alltid, någon säger så, någon dök upp bakom, det var en mötesteori. Just i Palmemord finns det ju tusentals olika scenarier med att hela världen kan ha varit inblandad på något sätt. Det finns CIA-spår och det finns olika underrättelserörelser och så här. Så hur mycket... Men man behöver inte gå så mycket på teorierna, tycker jag. Folk som inte liksom ägnar sig åt det här tror att alla har så mycket teorier. Men man kan också titta på lite noggrant vad vittnesmålen säger. Som till exempel då, som jag nämnde, Lars Borgnäs nya bok här, Olof Palmes sista steg, som den heter, där jag har skrivit förordet till den då. Mm. Den kom ut igår, precis nu i dagarna. Där han går igenom exakt vad som hände på mordplatsen utifrån vittnesmål. Och det är tidiga vittnesmål, så det är inte något som har kommit till efter flera år. Utan det är på en mordnatten och strax därefter. Mm. Och det är inte bara löst tyckande, utan det är på något sätt... Om man tittar på dem väldigt noga så är det vissa saker man kan utesluta. Mm. Och då är det till exempel en underlighet i att Lisbeth Palme, alltså Olof Palmes hustru, och då senare änka, hennes vittnesmål stämmer inte med de övrigas på platsen. Men hon har helt gått på hennes vittnesmål. Inblandad och kanske chockad, och så har väl vissa teorier om att, ja, självklart, då kan man svara uppåt väggarna. Hon var chockad, men, ja, men hon har inte ansett svara uppåt väggarna. Tvärtom har hon ansett vara perfekt vittne som ser allting, och det är det konstiga, att man har behandlat henne väldigt försiktigt. Hon kan vara rädd, hon kan vara hotad, det kan finnas massor med skäl, men hennes vittnesmål stämmer inte med de övrigas. Och det, har vi, det är som någon slags tabu att diskutera det. För att, och det är begripligt av mänskliga skäl, för att det är anhöriga och det är en person har åtalats på grundval av hennes utpekande och så. Mm. Men vi måste diskutera det som nation, som land, som samhälle. Vi ska försöka diskutera mer om Palmemordet, det så gamla Melena Andersson. Nu vill man som lyssnare ställa en fråga, så kan man väl höra av sig, Anna? Ja, det är väl jättebra om ni gör det. 72250, man skriver P3, gör ett mellanslag. Eller så kan man mejla p3@sverigesradio.se. I det att vi pratar med författaren Lena Andersson om alla teorier och framförallt vittnesmålen kring Palmemordet. Lena, har du läst alla vittnesmål, ord för ord? De som ingår i Christer Pettersson-åtalet har jag väl läst väldigt många av dem. Ja, som är släppta. Och, det är ju... Ja, precis. Resten finns ju inte med tillgängligt. Men... Nej, det är ju en pågående utredning, ska vi ju säga också. David har hört av sig. Han är arg. Ja, han har tagit fram skämskudden. Och jag kan fatta det på ett sätt, men jag förstår också oss. Men jag läser vad han skriver. Oh ja. Det har ju inte gjorts något utspel, skriver David. Folk ringer tydligen och hetsar om senaste nytt. Och sen när de får ett annat svar än tidigare så är det Peterssons fel. Nej, det var inte snyggt tolkat och hetsat av er nyfikenhet. Skämskudde, skriver David. Men jag tycker... Ja. Det är kanske inte konstigt att man blir nyfiken. Det är klart att det är gjort ett utspel om han säger jag kommer med något snart, jag kommer lösa Palmemordet före 1 juli. Det är, ja, men om chefsåklagaren säger det så är det väl ett utspel. Du menar att han har chansen att bara stoppa huvudet bakom kudden helt enkelt? Han säger dessutom att han redan vet svaret på frågan om han ska åtala eller lägga ner. Mm. Alltså det är väl inte... vem som helst som säger det, och då det är ganska anmärkningsvärt. Mm. Hur länge har du varit liksom intresserad av den här utredningen? Har du varit där från första början? Nej. Eller har det kommit? Jag har varit intensivt intresserad av den sedan 28 februari 2011. Vad hände då? 25-årsdagen av mordet hade P1... Studio 1 hade förlängt sändning. De sände en hel Palme eftermiddag om hans liv, gärning och också om mordet. Mm. Och jag lyssnade noga på det där och hörde en otroligt intressant intervju med Lisbeth Palme då, som Helena Groll gjorde. Mm. Där jag tyckte att man förstod ett och annat om hur hon mådde. Mellan raderna på något sätt? Mellan raderna. Hon blev väldigt, väldigt spänd när de började prata om mordet. Och det lät inte som att hon... hon kunde inte prata om det, för hon...
Hon kan inte berätta vad som har hänt, helt enkelt. Så lät det. Mm. Och, då började jag läsa på om den här mordplatsen och insåg att hon inte heller berättar vad som har hänt. Hon kan inte av något skäl. Mm. Hon lät precis som en som inte kan berätta och tvingas till det hela tiden. Hon har inte gjort så mycket intervjuer? Väldigt lite. Mm. Väldigt lite. Men den här boken då, Borgnäs, Palmes sista steg. Vad tar han upp i den boken? Den kom igår, eller? Mm. Och du har skrivit förordet, du har läst den då, ja. Förutsätter jag. Mm. Vad vet man då om de sista stegen? Ja, under rubriken är i sällskap med en mördare. Så det är Olof Palmes sista steg i sällskap med en mördare. Det är då just byggt på vittnesmål, noggrann närläsning av de här vittnesmålen som är tillgängliga för alla att läsa. Och vad man får fram då är att dels skriver han att skottföljden är en annan än den vi har trott. Alltså att andra skottet går mot... Det första skottet går mot Lisbeth, andra skottet går mot Olof Palme. Den gränsbeskrivningen är ju typ diktan, pipa mot rygg på Palme, hand på axel. Ja. Palme faller ner, Lisbeth faller ner på knä bredvid, mördaren vänder sig mot, skjuter. Ett pisksnatch-effekt, ja, går igenom. Det är igenom den officiella versionen. Ja. Men om man tittar på vittnesmål och annat som man kan lista ut av de befintliga fakta så kan inte det stämma, utan det är andra skottet då som går mot Olof Palme. Förutsatt att rättsläkaren har rätt i att han faller rakt ner omedelbart. Han står nämligen upp när andra skottet kommer. För alla tittar dit efter första skottet. Alla vittnen hör ett skott och då tittar man dit. Mm. Och då ser alla tre personer stå där, och han kan inte stå där om han har dråsat i backen av första skottet. Nej. Av det följer att det är andra skottet som dödar honom. Ja. Mm. Så och första skottet går mot henne. Mot Lisbeth. Ja. Ja. Och det är en av de viktiga sakerna i boken, och det gör att man behöver omtolka den här mordhandlingen. Hur kan man diskutera? Mm. Det är svårt att säga vad det innebär. Men någonting innebär det att det är på ett annat sätt. Och bara det att vi inte vet hur det har gått till är ju anmärkningsvärt. Och sen är det också att han talar om vad det kan finnas för skäl för henne att inte berätta så som det har gått till. Mm. Det kan finnas privata motiv, att man vill undanhålla saker som skulle rullas upp eventuellt. Eller det kan finnas politiska motiv. Han diskuterar olika möjligheter där. Mm. Men framförallt kritiserar han ju utredningen för att hur de har hanterat under alla år, hur de har hanterat det faktum att hennes vittnesmål inte stämmer med de övriga, så att man helt har förlitat sig på hennes. Mm. Vi ska prata vidare om hanteringen av Palmemordet. Ni kan ställa frågor till Lena Andersson, 72250, man skriver Petra Gerup mellanslag. Mm. Så visa bilder för Lena Andersson och pratar med Lena Andersson om Palmemordet. Du är ju insatt i det. Det finns väldigt mycket teorier. Och tidigare när jag nämnde det så sa jag, skit i teorierna, det finns vittnesmål. Men hur kunniga är de teorierna? Har du gått igenom dem också? Steg för steg. Alltså, följer man med i mordet och läser en och annan bok så får man ju kännedom om dem. Mm. Det finns Sydafrikaspåret och det finns polisspåret och jag är också... sett på reportage på tv och som gjorts sen mordet. Och vad finns det mer för spår? Iran, Irak, CIA, mm. Ensam galning, Christer Pettersson. Det finns många teorier. Men, är det någon du tror på där eller som du känner att du vill tycka är rimlig? Nej, jag måste få veta mer först. Jag har aldrig börjat med någon teori, utan man kan ju tro... tänka att det är, alltså jag tycker sådär slumphändelse är ju oerhört ointressant om det. Så att, alltså en ensam galning som... Ja, alltså ingen som är intresserad, är man intresserad av Palmemordet, då tror man inte att det är Christer Pettersson, så skulle man kunna säga. För det är så ointressant. Mm, men det finns ju fler lite ensamma personer som har varit misstänkta. Skandiamannen till exempel. Ja, och en annan Christer. Christer Andersson också. Ja, mm. Och även, vad heter han, Gunnarsson. Ja. Heter han väl, som blev... Gunnarsson var väl i och för sig kopplad till EAP och lite så. Ja, och även CIA enligt han själv. Han är ju en väldigt fascinerande människa, tycker jag, generellt. Ja, men det är så, som många har påpekat, så är det svårt att få ner alla de här teorierna på Sveavägen. Så att man kan inte gå från vittnesmålen till dem. Utan det jag
varit fascinerad av att det här överhuvudtaget har hänt. Alltså det är en oerhörd händelse. Mm. Den är helt ofattbar egentligen. Mm. En chock som lamslog landet då. Ja, och hela den här dagen när han skickar hem livvakten, att han går på bio, att han bestämmer sig sent. Att han... Det är så mycket fantasieggande detaljer bara i det vi vet. Verkligen i det vi vet. Att förstå hur de tänkte, hur själva händelsen gick till, om han visste att han skulle dö. Det finns mycket att fundera över där, och eftersom han var orolig innan, han var ju hotad och hatad, och att då gå ensam på bio så här, varför man går en konstig väg hem till exempel, gå över gatan när man bor i Gamla stan. Lite åt fel håll igen. Minns du vad du gjorde? Alla vet ju vad man gjorde när man... Jag låg och sov. Ja. När det skedde. När jag fick veta det, jag var i Östersund. Och fick då en Jämtlandsvinkel på det. Ja, genom de tidningarna som var där. Jag var på ett hotell i Östersund. Och den var att sista resan Olof Palme gjorde gick till länet, stod det. Mm-hmm. Det var en ganska provinciell vinkling kan man säga. Mm-hmm. För han var i Pilgrimstad några dagar tidigare på en, besökte en fabrik där och pratade med ungdomarna. Okay. Men okej, vad är det vi med all... Alltså inget ifrågasättande. Vad är det vi vet? Vi vet... kan man lita på de vittnena? Nej, man kan aldrig lita på vittnen så där ograverat. Men vi vet att Olof Palme är skjuten. Ja. Eller mördad. Mördad och skjuten. Det finns de som anser att han inte är det ens. Men det vet vi. Ja. Och att... när det gäller vittnena så vet vi, så kan man göra en sammanvägning av dem och få en bild som stämmer, tror jag, rätt bra. Mm. Alltså de tidiga vittnesmålen, sammanvägningen av vittnen är inte så dumt att göra, för att då krävs det att alla ska ha fel för att någon annan berättelse ska vara korrekt. Men kan de inte ha det, tänker jag? Alltså vittnen tenderar ju att ha ungefär samma fel ofta. Ja, men de är helt oberoende av varandra. Om det är ändå människor med vanliga psyken. Ja, och det gäller ju även då, så att säga, ja, det gäller ju i så fall alla vittnen. Ja. Även det man har förlitat sig helt på här då, ifall det är Lisbeth Palme har man ju helt. Och hon är ju närmast, men hon är också närmast på alla andra sätt. Och själv påskjuten, och hon... kan vara satt under press och tryck. Det är så mycket vi inte har fått veta, och det är så mycket underligheter som sker också första dygnen. Hon vill inte banda sina vittnesmål, hon vill bara prata med Säpo först. Och det finns oerhört mycket konstigheter i Palmemordet. Det är så här att folk klagar på konspirationsteoretiker och att folk är... Det spelar ingen roll vad man säger, för att ingen kommer tro på det ändå. För folk vill ha en stor konspiration. Men saken är ju den att det är för att vi får så dåliga svar. För det är ingen som ifrågasätter, så vitt jag vet, Anna Lindh-mordets upplösning. Det blev tillfredsställande löst. Ja, det löstes snabbt ändå. Ja. Och här, att det blir mycket spekulationer är för att det är väldigt mycket konstigheter och vi får så lite svar. Och får så konstiga motstridiga svar, och det är så mycket som inte sägs ut. Och, det är mycket i den här utredningen som handlar om, eller efterspelet som handlar om, ifrågasätta polisutredningen. För den är väl nästan alla överens om var bristfällig. Till och med polisen säger väl det, att här var det brister. Hur mycket ligger en bristande utredning till grund för att folk börjar konspirera eller ha teorier om konspirationer? Ja, jättemycket. Alltså när man förlorar... man förlorar första året kan man säga på konstigheter och spår som och rena underligheter. Och de brukar ju säga att första dygnet är väldigt viktigt. Och då kan man tänka sig hur första året är. Och nu har det gått, vad är det, 34 år? Ja, och på många sätt vet vi inte så mycket mer än vi gjorde efter två dygn. Nej, så det polisutredningens brister är ju ett av de stora skälen. Men det är också en påfallande ointresse från överhuvudtaget, att det är ett statsministermord i Sverige. Det är helt otroligt. Socialdemokratiska partiet har aldrig varit intresserade av det här mordet. Det är också... Det har de väl? Nej, inte ett dugg. De är så nöjda med Christer Pettersson så...
Mm-hmm. Men, gud, det här, jag vet inte hur många gånger jag har hört att liksom, polisiärt är det uppklarat. Alltså inte juridiskt, men polisiärt så är det så självklart att det var Christer Pettersson, så att man behöver inte leta mer. Ja, men det stämmer ju inte. Det stämmer ju inte helt enkelt. Nej, det är därför vi benar vidare. Ja, du stannar även... lite, Lena, eller hur? Om ni vill. Det kommer massa lyssnarfrågor också. På... Folk frågar på 72250, skriver P3 Mellanslag och ställer frågor om Palmemordet till Lena Andersson. P3, Sveriges Radio. Vi dyker ju tillsammans med Lena Andersson lite grann i teorier och utredningshaveri. Det är någon som skriver så här på sms. Kan det vara så att Christer Pettersson medvetet väntat med det senaste utspelet tills efter Lisbets död? I och med att han ska avsluta utredningen så förkastar han ju Lisbets uppgifter per automatik. Ja, det blir kremlologi här om man ska spekulera i varför. Hon dog hösten 2018, men det förklarar inte det här förutspelet som han gör. Han hade fortfarande kunnat kalla till presskonferens bara och så berätta allt han vet och så avsluta vad det nu är han ska göra då, åtala eller... Så det förklarar inte det här, just den här saken han har gjort den här veckan. Men ja, det desavouerar ju hennes... Han har ju själv sagt innan hon dog att han nog inte tror att det är Christer Pettersson. Mm. Så att det kanske han skulle ha klarat av att säga även om hon levde. Okej, Robin skriver, äntligen kanske vi kan få lite klarhet i detta mysterium. Min fråga till gästen är vilken teori som hon personligen tror är mest sannolik? Ja... Det är så mycket teorier också. Mm. Man ser hur du nästan himlar med ögonen för nu går det igenom i huvudet. Ja, precis. Jag vet inte om jag vill säga det. Men jag vet inte om jag vill låsa fast mig. Nej, just det. Men vad jag tror är ju att det är människor med tillgång till staten på något sätt. Alltså som vet var han befinner sig. Som... Alltså så här är det ju att när premiärministrar och presidenter och annat, eller statsministrar skjuts, så brukar det vara livvakterna faktiskt. Mm. Men... Jag bara, det visste inte jag. Ja. Nej, men det är i alla fall ganska... Det händer rätt ofta i de fallen att det är någon som vet schemat och som vet, som har tillgång till vapen och som vet hur man gör. Och, så att... Det är det här med att näsla sig in som alltid krävs. Liksom, för det är ju rigorös säkerhet runt omkring. Kan det vara så enkelt att Sveriges säkerhet var så jäkla dålig runt Olof Palme så att man skäms så mycket för det? Nu slänger jag ut en teori, men det är ju fler som har den teorin. Att man helt enkelt täcker över för att vi borde ha skyddat Palme, känner man. Och då, Ja, men det där har de svarat på många gånger från dag ett. Alltså att Säpo-chefen sa att nej, vi kan inte tvinga oss på. Nu gör de det. Mm. Men då hade de en policy att nej, jag vill inte ha livvakter, så följer vi det, har de sagt från början. Mm. Så att det där har de ju svarat på många gånger. Så jag tror inte att det skulle... hindrar dem egentligen. Nej, det var en överenskommelse de hade på den tiden. De trodde inte något sånt här skulle hända. Nej, och Palme var ju känd för att inte vilja ha livvaktsskydd alls i princip när han var ute bland folk. Vi har fått ett annat sms. Mm. Det är Frasse som skriver, eller det var ett mejl. Det var inte Christer Pettersson som skrev i en kondoliansbok på Rosenbad redan vid 6-7-tiden på morgonen och en gång till 16-17 på eftermiddagen, skriver Frasse. Känner du till det? Jo, det brukar... Jag vet inte att han skrev två gånger, men 6-7 låter ju tidigt. Ja, men det gjorde han alltså. Han lär ha skrivit i en kondolensbok. Jag har hört det också. Ja. Det bevisar ju inte något, varken till eller från. Men... Nej, det är just det. Jag tänker, hur svårt har det varit för dig att ta det in i... För umgås man liksom i kretsar när man är intresserad av Palmemålet på den här nivån, eller? Nej, men man vet vilka som är intresserade som man kan ringa och fråga. För det är många som håller på med det här på heltid i stort sett. Ja. Jag håller inte ens på deltid. Så då kan man ju ringa dem och fråga. Så. Till exempel Lars Borgnäs eller Gunnar Wall som också håller på mycket. Ja, jag är mest konstig med det här via poddar och så. Det är ju en värld ganska så full av definitiva män, om jag uttrycker mig sparsamt. Hur lätt är det liksom att ta sig in i den världen, tycker du? Ja, nej, det är sant att det anses vara ett manligt ämne. Men det tycker jag inte
spelar någon roll. Nej. Och jag tror alltid att man välkomnas som... Jag tror män idag tycker att det är besvärande att det, när det är bara män som intresserar sig för ett ämne. De vill säkert att det ska vara kvinnor som intresserar sig för det här. Mm. Palmepodden brukar jag ju lyssna på, den här Dan Hörnings podd. Och den har gjort mycket för intresset. Mm. Mm. Hållit på länge. Mm. Har du varit med också eller? Nej. Nej. Konstigt. Men Lena, avslutningsvis, vad tror du, eller vad hoppas du egentligen ska komma fram då till sommaren? Ja, det ska bli intressant att se vad de lägger fram, och det är mycket spekulationer nu om det, och det är förväntat att det blir spekulationer. Det är därför det här är så underligt, det här utspelet, för att det blir så mycket spekulationer just på ingenting. Jag hoppas, för att det här fallet, dels hoppas jag att handlingarna ska bli fria så att man kan ta del av det som är hemligstämplat. Och det blir ju först om fallet avslutas. Ja, just det. Och det gör ju att man tror att de inte kommer att avsluta det. För jag tror inte någon vill att de där handlingarna ska bli fria. Men det är bara en gissning. Mm, det vet man inte. Nej, men och sen hoppas jag att den dagen det här läggs fram, att vi verkligen också får svar som inte bara ger fler frågor. Mm. Utan som verkligen är, som är sanningen. För det finns något som är sant om det här. Det är inte en berättelse. Det är något som är sant och något som inte är sant. Mm. Mm. Och att vi får veta också hur planläggningen har gått till och intentioner och annat. Inte bara någonting som är så där, lämnar en massa frågor och vaga, flyende undringar. Mm. Jag tycker att det är stort från allmänheten på gruppen och på Christer Petersson såklart. Stort tack Lena Andersson för att du var hos oss idag. Tack så mycket. Tack snälla.